Camera on. Hej! Hej, Marie här. Och Karina här från For Good Business Network. Och så här inför höststarten så skulle vi vilja dela med oss av våra 5 bästa tips hur du får en grym jobbhöst. Ja, och då har vi satt upp 5 punkter och det är ju mer 5 punkter som vi tror ändå kan hjälpa dig. Det låter ganska basic och enkelt, men om man följer alla de här 5 punkten och råden så lovar vi att hösten kommer bli så mycket, mycket bättre. Nummer 1 är ju faktiskt här att uttala vad du vill. Hur ska någon annan annars veta vad du vill? Och det tycker vi också innebär att vara tydlig med vad du behöver i din jobbroll. Ställ krav på din eventuella arbetsgivare. Det här behöver jag för att verkligen leverera ett bra jobb. Vi kan vara lite dåliga på det där ibland, utan liksom, vad behöver du för förutsättningar för att verkligen leverera någonting bra? Och det kan ju också vara så att du har en dröm eller du har någonting du vill uppnå. Innan den här drömmen eller det du vill uppnå, innan planen är helt uttänkt och klar, börja berätta om det. För att då kan du stöta på människor som kan hjälpa dig att ta dig dit du vill. Så börja dela dina drömmar, dina planer och dina mål innan de är klara. Ja, håll inte inne dem för jösse namn. Nej, men faktiskt, ja. Verkligen. Håll inte emot det där, för det tror jag det är jättevanligt att vi gör det faktiskt. Vi vill att allt ska vara så klart. Mm, precis. Om när jag bara har gjort det där. Mm. Men nummer 2. Det handlar ju såklart om ditt nätverk. Och det handlar om att nu när du har fått pepp att uttala det du vill eller det du vill uppnå, då ska du ju använda dig av ditt nätverk. Och ditt nätverk finns ju inte bara på ett affärsmingel, utan ditt nätverk finns precis överallt. På fotbollsplanen, i affären, hos frissan, på jobbet såklart. I tjejgänget. Börja använda er varandra i tjejgänget. Prata om sånt som ni kanske inte brukar prata om. För ibland gör man inte det. Man tänker närmaste kanske man inte alltid tänker på. Så det är ett jättebra råd verkligen. Go business, precis. Och sen så nummer 3 då. Ja, det är ju så här. Att man blir som man umgås brukar man ju säga. Och vad innebär det då? Jo, att ha människor runt omkring sig som hjälper dig att uppnå dina drömmar och dina mål är ju jätteviktigt. Och att göra en förändring behöver inte alltid tas emot positivt av alla. Men om du nu vill så gärna göra den här förändringen, se till då att du omger med människor som hjälper dig och peppar dig framåt i den här förändringen. Det kan vara att du har en wingwoman som vi har, som stöttar en och ser till att man kommer framåt trots att det är skitjobbigt ibland, så finns hon där alltid. Eller kan vara en goal partner som du blir sparrad emot, som hjälper dig att uppnå dina mål, som kan supporta och stötta dig när du behöver din hjälp. Och framförallt ett dream team då. Att ha de där människorna som du vet kan backa dig och kanske ha lite olika kunskap och kontakter i sitt egna nätverk. Och en grej som du skulle kunna göra i sommar, det är att du inventerar vilka människor spenderar jag mest tid med. Och vilken energi eller vad får de mig att känna? För det kanske är dags att släppa in några nya personer i ditt liv. Och de här nya personerna kan ju faktiskt finnas i For Good Business Network för den delen också. Då måste du använda ditt nätverk. Men vårt 4:e tips, det handlar ju om att för att komma dit man vill så behöver man kraft och energi. Och för att få kraft och energi så behöver du ta hand om dig själv. Och det handlar ju egentligen om 3 grundpelare. Vad du äter, hur du sover och vilar och återhämtar dig och hur du tränar. Så se över hur du skulle kunna jobba med de här delarna för att se till att du har bästa möjliga energinivå för att ta dig an höstens jobbliv. Och vårt sista tips nu är nummer 5 och det är ju faktiskt kanske det viktigaste ändå som vi brukar prata mycket om, Karina och jag. Det är att ta aldrig ett nej för ett nej. För att vara envis och uthållig, för det finns så mycket positivt att vinna på att ta kontakt eller ställa frågan om och om igen. För att det visar bara hur pass villig du är att kämpa och engagera dig för att uppnå det du vill. Så kör bara, kör helt enkelt. Men det är också det här med att var inte heller rädd för att visa din passion. Vad du brinner för och vad du älskar. För någonstans gillar ju vi personer som vågar vara äkta och visa hela sig själva. Mm. Så att visa lite mer av dig själv, visa dig även sårbar, var dig själv fullt ut och var äkta.
så hoppas vi att du får en grym jobbhöst och att vi kanske ses tillsammans i ett underbart sammanhang i For Good Business Network till hösten. Det ser vi fram emot. Ha det så bra nu och ha en fortsatt härlig sommar. Ja, hej från oss. Nu ska vi sola lite här. Gud ja.